det, genomför jag en serie tester baserat på gatan. Sluta upp med dumheterna! Pip-bo-pip-bo-pip! Du är som en robotpojke! Jag älskar mat och du får det låta som hemläxor. Det var roligt och smakfullt, inte som läxor. Du, tillåt mig förklara. Maestro, om jag får be. Ibland kan livet verka lite svårt när allt vänds emot en. Var kommer musiken från? Och allt jag önskar är lite support. Ett gott ord från en vän. När jag blir sviken och känner mig liten och vill springa bort. Tänker jag blott på de ord som skänker mig komfort. Jag är inte urtrist som du, knä. Jag är ändå inte trist. Jag är mera av artist om jag så spelar mina spel. Eller hoppar i en pöl. Vart vill du komma? Jag är inte urtrist som du. Du som fixar håret redan sju. Inte varje dag. Ge gärna, Sumo! Sumo, var kom du ifrån? Hör du någonting? Tror jag inte. Gör du? Jag är ändå inte trist. Jag är ändå inte trist. Jag är ändå inte trist som Jeff. Bla bla bla, gillar spenat. Bla bla bla, vi lagar mat. Hallå Jeff, är någon hemma? Hur som helst, jag menar bara slappna av, okej? Okej, nu lagar vi mat för tävlingen börjar om typ en timma.